God morgon internet! Idag ska att handla om dilemma. Och dilemma det är en situation där det inte egentligen finns en alldeles självklart bra lösning eller ett, en, en given vinnare, om man bara tänker efter tillräckligt mycket. Utan ett dilemma är en situation där du alltid kommer att behöva väga liksom olika positioner mot varandra. Och de är jobbiga, de är jättejobbiga. Jag ska bara börja med att säga, för er som tittar på det här, ursäkta familjen. Jag kan helt enkelt inte göra någonting annat än sätta mig i det här mörka, tråkiga rummet med de här tråkiga gardinerna för, för att göra detta idag. Jag ber om ursäkt för det. Eh, men ni får lyssna i alla fall. Så här, eh, det har ju varit en, en väl jakt på eh, hate speech och på aktörer som, som inte står för våra grundläggande mänskliga rättigheter och sådär, i våra traditionella sociala medier. Vi får väl kalla dem traditionella sociala medier nu. Alltså Facebook och Youtube och Twitter och så vidare har ju kastat ut Alex Jones och, och hans anhang här nu efterhand som de har stuckit upp sitt fula tryne. Det har ju då i sin tur lett till att de har tagit vägen i andra riktningar. Man har utnyttjat internets distribuerade kraft i att sätta upp egna tjänster. Eh, naturligtvis egna webbsajter där Alex Jones liksom kan, kan eh, ha en hemvist för Infowars, men också egna sociala nätverk kan vi väl kalla dem. Och GAB, Gab G -A -B, var ett sådant. Eh, eller är ett sådant, ska jag säga. Det kickades igång 2016 som en direkt reaktion på det man uppfattade som en vänstervridning i de traditionella sociala medierna. Och GAB har ju varit en, en riktig shitfest kan man väl säga. Det har varit eh, mycket skräp där. Eh, och de har utsatts för lite tryck. Va? De, eh, appen fick inte komma in på App Store, Google Play har plockat ner den, eh, Paypal vägrade hantera deras betalningar och efterhand nu så har de blivit utkastade från tjänst efter tjänst. De har inte fått använda Windows eh, eller Microsoft Azure. Eh, och, eh, de har blivit undantryckta helt enkelt. Det har varit ett massivt tryck ifrån, ifrån nätet och ifrån de sociala krafterna och ifrån krav på att hålla rent som har gjort att den ena leverantören efter den andra, även om de ligger väldigt långt ifrån liksom själva uttrycket på sajten. De är en underleverantör av tekniska bits and bytes Så har trycket varit så stort att de ändå har fått, fått liksom knuffa undan gab. Och i magen då, så tycker jag att det här är jättebra. Eh, jag tycker det är en del av renhållningen som vi behöver på nätet. Man ska inte fritt få ägna sig åt hate speech och, och, och propagera för sådant som den här senaste skjutningen, synagogaskjutningen i USA och sådär. Eh, det är självklart att det inte är okej. Okay. Samtidigt är det någonting som är bekymmersamt när man i den här distribuerade strukturen som internet är, har den sortens maktcentra som har möjlighet att göra de här avstängningarna och, och, och det här renhållningsarbetet. Och då fick jag nyligen ett väldigt konkret och lite otäckt exempel här ifrån, eh, ifrån Finland. Det var via GitHub som är ett kod repository där, där nördarna håller till och, och lägger upp kod och delar kod med varandra och så vidare. Um, jag ska bara se här en sekund, det ser ut som att, ja, förlåt. Inte nog med att det ser skit ut i övrigt, vitbalansen låg och fladdrade också. Ni får ta det för vad det är. I alla fall, eh, GitHub, ett repository där nördar håller på att arbeta med kod. Och en sak man gör på GitHub, det är att man underhåller filterlistor till adblockers. Eh, ni vet de här som vi kan köra i vår webbläsare och i vår mobiltelefon, som ser till att du får se webbsidan men du slipper annonserna bakom de tjänsterna, bakom de eh, funktionerna, pluginsen, applikationerna och så vidare, så ligger det filterlistor där man utifrån olika regelverk bestämmer vilka anrop som webbläsaren eller applikationen ska göra och vad den inte ska göra. Och på det viset så kan man, man kan visa Aftonbladets innehåll men man slipper se alla annonserna som stör. Det där är ni bekanta med, adblockers eller content filters eller vad det nu kallas. Och i den finska adblockerlistan, alltså i en av de här listorna som, som används då för att avgöra vilka annonser som ska visas och inte, så var det en, en utvecklare som hade stoppat in en blockering av i stort sett alla de politiska, fack, eller alla alla, alla de finska fackföreningarnas sajter. Så att om du körde den här annonsblockeraren, eller innehållsblockeraren, som använde det här filtret, så kunde du inte se de här fackföreningssajterna överhuvudtaget. Och Det är ett uppenbart missbruk och det är ju naturligtvis långt ifrån allting som har med GAB och högerextremism och hate speech att göra. Men mekanismen är densamma. Det satt en, en, det satt en snubbe där som hade makt över det här verktyget, som hade insyn i hur man, hur man bearbetade och skruvade det. Och som, som liksom kunde putta in det här filtret för att då hålla undan. Och det var ju en följd av en, en politisk och, och facklig kamp i Finland just nu, där han då tyckte att facket hade fel och valde att använda sin kompetens, sin kraft, sina ingångar, sina möjligheter, sina resurser in i den här annonsblockeraren. För att se till att den som använde den inte kunde se de här finska fackföreningssajterna. Och jag tror att ni är med på att alltså mekanismen här är exakt densamma. Och då blir det ju en fråga om en skala här, en slags godhetsskala och en slags rimlighetsskala. Vad ska vi som samhälle acceptera att man går in och petar på det här viset och, och vad ska man inte göra det? Hur ska översynen se ut? Är det verkligen en bra idé att tro att den översynen ligger i, i, i statens goda händer? Eller ska det vara som i det här fallet med, med annonsblockerarlistan här? Att, att github community och de andra utvecklarna runt den här adblockern och runt de här listorna sa att det här är fel, så här ska vi inte göra. Uh, och så rullade de tillbaka hans ändringar och hans filtrering av de här fackföreningssajterna. Men det här är, det här är en sån här stötesfråga, för jag tror ni, jag tror ni vet hur, hur idealistisk jag är och hur mycket jag brinner för um, ja, det goda, om vi säger så, utifrån det som du och jag betecknar som det goda. Men samtidigt så skaver det ju när vi ser de här effekterna. Det är ju klart som fan att det som hände i Finland, det ska inte få lov att hända. Men ska det som hände med Gab få lov att hända? Var drar vi gränserna? Fundera på det. Det här var en sak idag med mig och Joakim Jordenberg. Det kommer en sån här varje dag. Ibland är det enkelt och lättsamt och ibland är det riktigt, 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 riktigt jobbet, Så som jag tycker att det är nu den här morgonen. Jag lider i detta.